vi in i Vallée Des Merveilles. Vi har tagit lättpackning och lämnat resten, så bara kör vi. Ja, det är ett par höjdmeter att ta alltså. Bara rätt upp. Är det. Snöskor då. Finns partier med skador då. Sådär. Här var det bra skador. Här var det lite bättre skador. För mig var det bra. Det var för små fötter ute. Sluta larva dig. Det går inte. Hej då. Okej då. Man fastnar gött med fötter också. Simma bort här. Nu blir det lunch. Gulasch. Gulasch. Då fick vi ta med en sån här adventure food. För nu är det adventure på riktigt. Ja, nu är det adventure. Gud, vad det här är gött. Det är jävligt bra allt. Lite läskigt är det. Ja, men det kommer gå. Ja.